fyller Göteborg på med mycket folk. Starka inläggssituationerna. Goda huvudspelare som Wernbloom och Berg med bollen på fötterna där. Berg vägspelar med Thomas Olsson. Så kommer en klack till Berg och det är offside. Det är inte mål nummer 14. Flaggan är uppe. Magnus Sjöblom har vinkat. Vi får väl anta att det är rätt. Svårt att se ur den här vinkeln. Det var finurligt spelat emellertid. Det är fantastiskt spelat. Ja, var offside så var det inte med mycket. Nej, här var det bättre vinkeln. Jo, det är offside, det är rätt, korrekt. Alexandersson. Wernbloom möter Olsson, ute till vänster finns Sella. Stefan Selakovic tar ner bollen fint, kommer igen mot ändläge med Rosengren och så skjuter han i mål! Han skjuter i mål! Stefan Selakovic, andra målet för säsongen. Ett hopslag, men det räknas det också, 1-0 till Blåvitt. Nej, det är fantastiskt snyggt. Underbar boll ut från Olsson. Han tar emot den. Väldigt, väldigt vackert från Selakovic. Titta här, perfekt boll. Mycket, mycket bra nedtagning. Och så tänker Stefan, nej, jag går på mål. Och tror att bollen får en touch när han skjuter också, vilket ställer vass då. Fantastisk nedtagning. Ja, det är ett litet hopslag där med Patrik Rosengren som hjälper Selakovic i det läget. Men han växlar tempo, han lägger bollen till rätta och det är 1-0 för IFK Göteborg. Framförallt så utmanar han och just går på avslut. Han som har gått på inlägg hela tiden tidigare i matchen också. Jubel för Stefan Rehn och grabbarna på bänken. Det blir lite mer chansartat. Det blir misstag från backar och... Det gäller verkligen att vi har koncentration här. Thomas Olsson gör det där väldigt bra. Lurar Viktor Rehn, spelar snett inåt bakåt. Där är Marcus Berg och så är Pontus Wernbloom sist på bollen. Det är 2-0 för IFK Göteborg. Och vill glädje på den blåvita sektionen på detta regniga Fredriksskans. Thomas Olsson. Gör det väldigt Berg. Bra. Berg på ett tillslag. Och så en liten teknisk delikatess då av Pontus Wernbloom. Till första här på Thomas Olsson gör en riktigt bra Berg. Och så, det där är riktigt snyggt. Ja, visst är det. Och Vasto är chanslös. Med Berg. Väljer att gå på skott. Bollen studsar på Eklund och så är Vasto ute. Ja, det händer inte speciellt mycket här mellan bänkarna. Det är ganska mycket stilt ungefär som i matchen. Men borta på IFK Göteborgs klack där borta har det varit världens drag på senare tid. Glenn Hussein har, som ni kanske känner till om ni läst tidningarna, ingått i Göteborgs klack under hela dagen. Och för en stund sen så var han uppe som någon sorts hejaklacksledare. Och just nu sjunger hela klackarna borta att den kända visan Alla heter Glenn i Göteborg. Humor. Vad roligt att de har snappat upp den gamla slagdängan. Alexandersson kliver fram och tar bollen helt sonika av Tobias Karlsson. Det blir farligt här i 4-3. Här kan matchen avgöras. Och den gör! Så Marcus Berg gör det som sannolikt blir hans sista mål för IFK Göteborg. Säsongens 14:e. En kall, liten chip med vänsterfoten. Förarbete Niklas Alexandersson. Kolla in segerglädjen. Ja, slarv i uppspelet. Alexandersson påpassligt tar emot och serverar skyttekungen. Frågan är om han vinner skytteligan i år. På 14 mål, det kan man, ja, mycket, det kan väl man göra. Mycket väl göra. Och han visar återigen, ge mig en chans att ta vara på den. Alexandersson, kyligt passat. Tack säger Berg, jag åker till Holland och chippar en mycket elegant över Vasto. Så att, ja, det är klart att det är punkterat. Ja, matchen är avgjord. Det blir 3 poäng till IFK Göteborg som verkligen
seglar upp som en av guldkandidaterna i årets rekordjämna allsvenska. Nu får han sin stående ovation av lagkamrater och Göteborgs publiken. Hej då, Marcus Berg säger vi. Lyckas till med proffskarriären i Holland. Han kliver av med 6 minuter kvar på Fredrik Skans efter att ha gjort det helt avgörande målet fram till 3-0, släckte sista hoppet hos Kalmar spelare. Inte nöjd med spelet och det kan han knappast vara idag heller. Bollen ut till Alexandersson, ska vi få 4-0 här? Ja, Wallerstedt i mål! Jonas Wallerstedt, 4-0, inlägg, Niklas Alexandersson. Vilken styrkedemonstration av IFK Göteborg. Och de gör mål utan Berg på plan också, det klarar de också av. Idag om inte annat. Wallerstedt, 2 av 3 mål på Ullevi, segermatchen 3-2. Här gör han också mål med huvudet. Biljardbollen, Wallerstedt där. Men så det, han försvarar inte. Han har ingen aning om att Wallerstedt kommer bakom honom. Det ser du, han bara stoppar på foten. Bra inlägg. Härlig vilja, den här ska in. Och 4-0 ett faktum. Bestämd nick. Rakt ner i backen och utan chans för Vasto. Ett hårt slag, en tuff smäller i alla fall. 0-4 hemma. Och här kommer mittbacken Bjärsmyr på offensiv stråt och löper in i straffområdet, får tillbaks bollen från Morad och kan chippa in bollen, och han gör det! Mattias Bjärsmyr! 5-0 i IFK Göteborg. Vad är det som händer? Ja, vi har ju precis pratat om krisen i Kalmar och vi kan ju vända på det istället för Göteborgs del. Snacka om ett lag som är stim. Mittbacken Mattias Bjärsmyr bryter upp spelet, följer med i anfallet, väggar med Morad och gör som Marcus Berg, chippar in 5-0. Ja, som mittback kommer upp, som du säger, slår en yttersida till Morad och så tänker jag, jag fortsätter, vi leder med 4-0, jag har täckning bakåt. Och fantastiskt chip. Ja, då skulle du veta att det är det första allsvenska målet för Bjärsmyr. Ja, det, hade det stått 0-0 här så hade han dragit på med full kraft och Vasto hade räddat. Det är slut på eländet, får man väl anta att Kalmarspelarna tänker.